Välkomna till Sankta Ragnhilds kyrka och denna lunchmusik light i adventstid. Adventstid, vad kan väl passa bättre då än att lyssna till ett hosanna, eller hosianna hur man nu vill uttala det. Den franska kompositören Paul Vax föddes 1851 i Paris. Och kanske skulle man kunna tro med en fader som själv var kompositör att han skulle ha vänt musiken ryggen, men alls inte så. Han älskade musik redan i sin barndom, studerade mycket och valde att gå i faderns fotspår. Han studerade vidare och lärde sig spela både orgel och piano och var en mycket skicklig körledare. Så pass att han fick ta över när Camille Saint-Saëns slutade i kyrkan Saint-Marie. Och det blev också en plattform för den unge Paul Vax själv att få komponera och nå ut med sin musik. Hosianna eller hosanna finns det ju många av. Och när jag lyssnade först på den här så funderade jag på om jag kan ha hört melodin förut. Men jag har inte listat ut om det är så att han har hämtat från någon tidigare grundmelodi och broderat ut och gjort den här festliga musiken. Så ni får en uppgift, ni där hemma. Om ni känner igen den här melodin och kommer på om den är hämtad någon annanstans ifrån, så får ni gärna höra av er till mig, för jag är ganska nyfiken att ta reda på det. Men nu lyssnar vi till Hosanna av Paul Vax. Thank you.
verkligen en hjälp till en ljus och god adventstid, vilket vi också önskar er alla. Men tag nu emot Herrens välsignelse. Vår Herre Jesu Kristi nåd, Guds kärlek och den helige Andes gemenskap och välsignelsen från Gud, Fadern, Sonen och den helige Ande, vare med er alltid.